Idag ska vi uppträda med fakir och lite eldkonst och brännskador i ansiktet kanske. Nej, vi skippar det kanske. Ja, det, ja. Ja, nej. Inga brännskador. Huvudsaken är att folk har roligt. Ja. Antingen med oss eller åt oss, det spelar ingen roll. Så länge de skrattar så spelar det ingen roll. Nästa nummer kan vara lite läskigt. Jag säger det, om det är någon som är känslig. Det är inget som är farligt, men det ser läskigt ut. Okej? Okay? Ja. Vi provar på nya saker hela tiden. Vi tycker om att göra, kasta oss ut för någonting som har inte en aning om var det slutar. Så att, här är vi. Hej! Välkomna hit. Vad heter ni? Vi heter Draco Spiritus. Och vi tänkte vi skulle underhålla er förhoppningsvis. Med lite eldfakir, lite nålar och lite eld, bränna bort lite hår kanske som finns kvar. Ja. Ni är fakirer alltså på något sätt? Ja. Varsågoda. Tack. Gör du en förstummad här? Eller nej, men vi bara... Ja. Nej, men man vill ju naturligtvis... Hela känslan är ju att det är en föreställning att jag vill se mer. Liksom. Åh, vad kommer nästa grej? Liksom. Den känslan är jag i nu. Jag gör, det är positivt, tycker jag. Ja, det är positivt. Men jag tänker så här, kommer det inte blod när man sticker in såna där grejer? Lite, eller? Kommer framförallt efteråt när jag drar ut den. Åh. Det gör han oj, sen. Oj, oj. Nej, men jag tyckte det var så först och bara... Puffar du lite så här, så tänkte man så här, vad är det för små puffar? Puff, puff, puff. Alltså, men sen bara puff. Förstår du? Alltså då tänkte jag det var fräckt. Vi har övat ända sedan igår måste vi tillägga också. Oh. Oj. Jaha. Mm. Ja. Är det på riktigt? Absolut, vi har övat ända sedan igår. En dag. Ja. Ska vi rösta? Absolut. Jag vill ju se mer. Så jag säger ja. Jag tyckte också att det var underhållande. Jag säger ja. Jag trodde aldrig skulle säga det till tre fakirer, men jag säger också ja faktiskt. Tackar. Och jag säger ja därför att av samma skäl som Shirley, jag vill se mer av det här och jag tror att ni kommer visa oss det också så småningom. Ni är så vidare. Lycka till. Ni har fyra ja. Shit. Det var fyra ja. Grattis. Tack så jättemycket. Det hade vi inte förväntat oss, ska jag säga. Men du, jag har en överraskning till dig. Föder ut den? Den ska ut den här. Föder ut den? Ja. Nej, jag skojar bara. Det ska vara så. Du skojar med mig. Dra ut den nu, Adam. Fan, fega inte.